Nu. Hallå, hallå! Det har inte varit den bästa sommaren 2023 för SUP. Vi kör därför en stor prissänkning på Astrons prestanda R-SUPs. Breder i det otal olika modeller och utförande. Touring-modellerna, dubbla lager. Single är ju för lite allround-brederna. 40% rabatt. Breder med dubbla kammare. Säkrare och betydligt styvare än vanlig bräda. Du pumpar på två ställen, får helt annan styvhet och prestanda i brädan. Brädorna kommer kompletta i sin bag, med paddel, med pump, med allt du behöver. Passa på nu, 40% rabatt.